vilken grej. Vilken jävla grej. Ja, så fett alltså. Skitfett att få vara med. Du, det som är fett är att du är här. Bro, tack för inbjudan. No doubt. Alltid välkommen. Jag vet att du sitter på tonvis med kunskap. Men låt oss vänta i kanske 3 minuter. Exakt, så alla hinner joina. Absolut. Yes. Du har ju varit requestad, om vi säger så. Okej, fan vad fett. Det gläder mig alltså. Det är en ära att vara här. Få prata med framtidens röster, artister och kreativa skapare. Det är det. Det är det. Här är de. Det är en in. Du ser själv. Wow. Mm-hmm. Yes. Välkomna till oss. Det här är lite olika terminer av människor som har gått framåt. Och det är väl allt ifrån producenter, låtskrivare, artister, managers och säkert mycket mer än så. Folk som gör videos, formgivare och så vidare. Alla som har en ambition att jobba inom branschen. Därför känns det som superlyxigt att ha med någon som dig som har varit verksam i så många år men också gjort så mycket och så mycket olika saker. Mm. Kan du inte berätta hur fan började det? Liksom? Vad var grejen? Alltså det startade med att jag blev förälskad i hiphopmusik. Alltså jag var 14 år gammal. Jag hade hört lite rapplåtar tidigare. Men just när jag var 14 så klickade någonting. Jag liksom verkligen jag bara sögs in i det. Mycket av det handlar också om att min kusin som bodde i New York hade flyttat till Sverige för att bo med oss. Han liksom bombade mig med inte bara med musiken, men han var musiken också. Liksom. Han var den här kulturen. Och jag ville in. Alltså det var ju lite som att jag ville koppla upp mig. Någon slags uråldrigt modem. Jag ville koppla upp mig mot någonting. Mot kanske ett community som fanns i New York eller i världen. Men inte där jag bodde. Jag kommer från en liten stad som heter Lund i södra Sverige. Hiphop var inte vad det var. Hiphop var inte vad det är idag, då, 1989. Det var väldigt, väldigt få som lyssnade på hiphop. Man kan nästan säga att för i en bredare mening så fanns inte hiphop i Sverige. Fast det fanns ju där. Jag hittade ju ganska snabbt rappare i grannstaden Malmö. Det fanns inga rappare i Lund. Men det fanns några DJs, det fanns några som gjorde beats. Så att ganska snabbt efter att jag liksom förälskade mig i den här musiken så började jag identifiera mig med kulturen och som någon som var en del av kulturen. Och sen så tänkte jag egentligen inte 2 gånger. Eller så här, en tjej som var hiphop-DJ som jag kände. Hon sa till mig, hon sa straight up att du borde rappa. För då kan du rappa när jag spelar plattor. Och jag behöver någon rappare som följer med mig när jag DJar. Och jag ifrågasatte inte det, utan började liksom skriva mina rhymes. Så att det var en väldigt blygsam start. Och första gången jag blev insläppt i en studio och spelade in, det var 1990, så 32 år sedan. Och då fick jag kontakt med en kille i min stad som gjorde beats. Jag ringde och tjatade på honom hela tiden om att jag ville komma tillbaka och spela in nytt. Jag skrev varje kväll, satt jag och skrev rhymes. Varje dag. Och grejen med det var att jag visste ju att jag inte var lika bra som Q-Tip, Chuck D, KRS-One, Rakim, Moni Love, Queen Latifah. Vem är liksom de som jag lyssnade på? Men eftersom jag höll på med det varje dag, så för varje gång jag skrev rhymes så kände jag att det blev bättre. Liksom. Mm. Och jag höll på med det hela tiden. Och ifrågasatt egentligen inte hur bra eller dåligt det var. Så det började väldigt liksom organiskt. Men alltså, jag tror det är svårt för folk att förstå hur pass liten scenen var. Eller det fanns inte ens en scen överhuvudtaget. Men jag tänker på hur man kom i...
hur lyssnade man? Var det att du fick det via din kusin, via mixtapes, eller var det... Så här, alltså jag fick höra min kusins, han tog med sig en massa kassettband. Han hade då, på den tiden kunde man köpa kassettband med omslag och allting. Alltså som en liksom, det var en produkt du köpte, och då var det lite billigare än en vinylskiva. Och sen så ungefär där 1990, 91, 92, då började CD-skivan verkligen slå igenom. Så att sen såklart kunde man köpa CD-skivor. Men ingen av oss hade jättemycket pengar. Så här, hade min kompis Tribe Called Quest nya platta, så kunde jag låna den av honom och spela av den på ett kassettband. Och då kanske jag bara spelade av de låtarna som jag gillar mest, och sen så kunde jag fylla på med andra låtar. Så att mestadels som vi lyssnade på musiken, det var genom kassettband. Och att man lånade av varandra. Nej. Jag kanske köpte på ett år, kanske jag vet inte, säg att jag köpte 6 skivor på ett år. De skivorna lyssnade jag sönder. Alltså jag kunde hela liksom, De La Soul-plattor utantill. Varenda låt liksom. För att jag hade lyssnat så mycket på dem. Och sen så kom det liksom... folk som hade varit i New York, eller jag hade själv varit i New York, eller någon hade varit i London, de hade med sig skivor, kassettband, CD-skivor tillbaka, och man bandade av. Och sen fanns ju också mina vänner MTV, och på MTV så fanns ett program som hette Yo MTV Raps, som var en gång i veckan. Det var en timme hiphop-videos, rappare i studion, det var kulturen live, och det spelade man ju in på videoband. Yes. Och tittade om och om och om igen. Och där lärde man sig vilka kläder som var coola. Alltså hur de rörde sig, hur de pratade, allting. Det var väldigt, väldigt starkt. Liksom. Men det var ju, vi fick ju jaga efter det. Liksom. Man åkte till skivaffärer i Köpenhamn. Och när jag blev lite äldre vågade sig upp till Stockholm. Jag var mycket inne i Malmö. Det var mycket att länka upp med andra som också lyssnade på den här kulturen och höra vad de visste, vad de kände till. Så mycket word of mouth, och sen fanns det tidningar såklart. Yeah. Men det var helt annan grej. Vi hade inga mobiltelefoner, inget internet. Det är svårt att föreställa sig en värld innan det, men den fanns. den fanns. Hur gammal var du här nu, ungefär? Så att... 14 när jag först började, och sen så accelererade typ, skulle jag säga, när jag var 16-17. Då började jag formulera för mig själv att liksom, jag är rappare. Right. Med 2 frågor jag har angående det. Var det, du började på engelska eller började på svenska? Alltid på engelska. Engelska. Jag skrev inte... Jag släppte min första låt på svenska. Så jag började rappa 89. Jag släppte min första låt på svenska. Första vers på svenska 1999, tror jag det var. Ah, så 10 år senare. Så 10 år initialt av att rappa på engelska. Då är min fråga. Och när får du en skiva på engelska från dig? Woof. Let's go. Yeah. It's one for the ages. Jag har faktiskt... För några år sedan skrev jag lite låtar på engelska. Men jag vågade... Eller inte, jag, det är helt enkelt så. När jag släppte min första egna platta, 2000, då var jag fortfarande så... Då kände svenska fortfarande så här... Jag var inte säker på att jag verkligen ville fortsätta med svenska. Så att min första skiva är en dubbelplatta med en CD på engelska och en CD på svenska. För att jag var så här, vi får se hur det går med den här svenskan. Sen blev det bara att svenskan liksom var det som jag tyckte var mest direktverkande. För att publiken jag uppträdde för var oftast var svensktalande. Och då kunde jag märkte liksom hur direkt det var att rappa på ett språk som folk fattar direkt. Liksom. Yeah. Så att det sög in mig. Liksom. Men någon gång kommer det komma något på engelska. Det hoppas jag. Jag snackade med en ännu äldre veteran än jag själv, som var min första och fortfarande största idol i det här svenska hiphop-gamet, som heter ADL, Adam Baptiste.
Och han är egentligen, han har gjort någon låt på svenska, men sen han började rappa 1983 och sen är egentligen bara rappat på engelska. Så jag snackade med honom igår om att göra lite grejer och då snackade vi engelska liksom. Då så. Låt det hända bara. Ja, ja. Det är bara time. Tänker jag. Ja, jag håller helt med, bro. Ja, alltså spännande. Spännande. Som sagt, en helt, helt, helt annan tid. Jag tänker att jag har varit med i gamet länge, men fan, det är ju bara en sekund jämförelse med dig. Ja, men du är också liksom, du har varit med länge och du har studerat det här länge. Det har jag. Men ja, men still, alltså du vet ju själv hur pass liksom tight-knit på något sätt scenen var då. Jag fattar att det fanns grupperingar även då, men det fanns beefs liksom när jag kom upp till Stockholm. Första gången jag uppträdde i Stockholm var 1992, så 30 år sedan. Uppträdde på ett ställe, en kompis med som hade ett band som hette Combined Flavor. De skulle göra ett gig på en klubb som hette Club 116. Låg på Sveavägen 116. Och jag kom till Stockholm och det var, alltså, det var så stort. Jag hade varit i Köpenhamn innan. Men det var så många kids som såg ut som jag. Bruna, svarta kids. Och det var så, och alla lyssnade på hiphop. Så för mig var det lite som att komma till ett paradis. Och samtidigt var jag väldigt ung. Jag fick vara med och uppträda. Jag träffade liksom Swingfly, ADL, som jag hade träffat flera gånger förut i Malmö där han kom från. Sons of Soul, Ayo. Jag kommer ihåg att det var en ung kille som var i publiken som hade en Cypress Hill t-shirt och en bandana som gick över halva hans ögon och så jätteliten ut. Det visade sig några år senare var, det är han. Som jag sa på klubben, det var alltså rapparen i Latin Kings, Dogge. För mig var det svinstort, men redan när jag kom dit så var det på den klubben så var det ju beef den kvällen. Liksom. Alltså inte som jag var inblandad i, men mellan två olika grupperingar. För det fanns de som gillade West Coast, det fanns de som gillade East Coast. Och det var en grej. Liksom. Ofta var det att Solna eller Hagalund mot Infinite Mass-gänget liksom. Som var West Coast och Hagalund sa när de var East Coast. Mm. Och de kom inte alls överens. Liksom. För mig var det bara jävligt spännande. Jag var stod med stora ögon och bara tog in allt jag såg. Liksom. Ja. Spola framtiden då. Hur tycker du att scenen ser ut idag? Vad skulle du säga? Det är, alltså, för mig tycker jag det är fantastiskt att se. Att det som jag, du vet, på riktigt, när jag började rappa, jag är den första rapparen från Lund. Det var kanske 10 pers i hela stan som ens visste vad hiphopmusik var. Till idag, när hiphop är liksom ett sånt, det är ett fundament i den globala popkulturen. Men i Sveriges kulturliv är det liksom det är en fundamental grej. Alla vet vad det är, alla har hört det. Alltså, hiphopen är så stark som uttryck idag. Och det är liksom genom alla som någonsin har varit med och bidragit till kulturen som har byggt upp det till detta. Så på det sättet, jag tycker det är fantastiskt att titta på topp 50 på Spotify idag domineras av hiphop. Medan år 2000 när jag släppte min första skiva, då dominerades det fortfarande av liksom pop. Rock, saker som var väldigt långt ifrån hiphopen, ansåg jag. Så att jag skulle säga liksom att vi vann. Eller inte så vi vann, men liksom, hiphopen har läckt in i, även idag när du lyssnar på pop eller rock eller vilken genre du lyssnar på, så har hiphopen läckt in i det. Att man samplar, hur man klär sig. Vilka ord man använder, allt det är hämtat från hiphopkulturen. Hiphopen har liksom inspirerat på alla nivåer i samhället. Liksom. Det tycker jag är skitmäktigt. Och sen är det mäktigt att se att det finns en ung generation nu. Det är de framför allt som dominerar på topplistorna. Och se hur de bara sveper. Alltså.
Det är otroligt. Samtidigt som det får mig att känna mig gammal, för det droppas många nya rappare, så att jag är liksom jag har ingen aning om så här, A36 och så var det någon annan som hette K27. Alltså du vet, jag har inte koll. Det fanns en tid när jag inte bara visste vem exakt alla som rappade i hela Skandinavien var. Jag nästan kände dem allihopa också. Mm. Mer eller mindre. Medan idag, du vet, people I don't even know are rapping. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, men vi pratar ju mycket om så här, independent-vågen. Hela den här utbildningen egentligen utformad ur det perspektivet. Mm. Det är ju en sak att se hur det ser ut idag, men vad var din uppfattning om och erfarenhet av independent-rörelse när du började släppa plattor? Liksom? Så här, jag ska dela med mig lite av det. För att, alltså, första gången jag blev erbjuden ett skivkontrakt var 1993. De ville betala, det var med EMI i Köpenhamn. Jag hade gjort massa demos och det var en A&R där som bara, boom, vi kan... Danmark var lite längre fram än Sverige. Plus att Köpenhamn var mycket närmare för mig än Stockholm. Förskottet var på 60 000. Du vet, det var ju liksom, drömmen var ju att få ett skivkontrakt. Jag trodde att när jag har ett skivkontrakt, då har jag lyckats när jag har ett skivkontrakt. Grejen var att en av mina kompisar var min manager. Och han lyckades liksom fucka upp. Han tyckte det var för lite pengar och bla bla bla. Han visste inte vad han sysslade med, nummer ett. Det fattade inte jag då. Liksom. Men så det blev inget skivkontrakt med de danskarna. Så det skulle gå några år till. 1996 släppte jag min första singel. Och då tänkte jag också så, okej, good, I'm done. Nu är jag liksom, nu är jag fram vid min destination. Ja. Yeah. Men jag släppte den singeln, men jag hade inget sätt att... Det fanns inget skivbolag i Sverige eller Danmark som ville släppa hela mitt album. Och jag sökte till och med i New York. Det var ännu omöjligare. Så att jag och en vän som producerade åt mig, vi gjorde en platta där han sjöng refränger och jag rappade. Så att lite poppigare rap. R&B, liksom rap. Och så hade vi ett gruppnamn. Vi kallade oss för Excel. Och vi fick skivkontrakt på Warner Music i Sverige 1990. Jag har sett på Fryshuset. Boom! Back in the day. You know, I said you've been around. Så vad hette det? Och då tänkte jag så här, sen 1997, vi kom till dem med en platta som vi hade skrivit, producerat, spelat in, mixat och masterat själv. Allt var färdigt. Fick ett kontrakt, fick ett förskott, och bara tänkte, okej, jag kommer aldrig mer behöva jobba. Jag kommer aldrig mer behöva jobba. Sen lärde jag mig att det fanns musikförlag. Jag fick alltså 170 000 i förlagsförskott. Alltså förstår ni, jag tänkte jag kommer absolut inte behöva jobba igen. Det enda smarta jag gjorde var att jag betalade ett års hyra på min lägenhet. Jag hade 3500 i hyra. Jag betalade ett år på ett bräde. Det var det enda smarta jag gjorde, för att 3 månader senare så var resten av pengarna slut. Och vi fick det här skivkontraktet. Bolaget släppte en singel. Den gick inte så bra som de hade hoppats på. Vi låg etta i Sydafrika. Det är fortfarande en sån grej som jag tycker var jävligt fet. Men i Sverige gick det ingen bra. Så de var sådär, vi kommer inte släppa plattan förrän ni ger oss en singel som vi kan jobba med. Och vi var såhär, albumet är redan, vi har ju gjort plattan, ni signade oss för plattan. Vi tänker inte förändra någonting. Då kommer jag ihåg att när jag signade skivkontraktet, signade vi med Warner Musics vd. Och han sa, efter vi hade skrivit på, sa han, då ses vi på topplistorna, som man brukade säga. Som man brukar säga, sa han. Och sen träffade vi aldrig honom igen. För att vi var aldrig på topplistorna. Så att, och sen kommer jag ihåg när vår A&R, när han slutade svara i telefon. Jag ringde och ringde och ringde. Jag var så jävla upprörd. Liksom. Så till slut sa A&R på Warner Music att lyssna,
Vi kommer inte släppa någonting från er förrän ni gör musik som är kommersiellt gångbar. Så att jag lyckades med hjälp av vår dåvarande manager säga att jag, då hade jag spelat in låtar med några andra kompisar och säga att så här, jag kommer börja släppa min musik själv. Och då sa Warner, för att på den tiden var skivkontrakt, jag tror jag hade signat 5 år. Det var ett jättelång tidsspann på det här kontraktet. Mm. Och det var en jättedålig procent. Vi fick 8% att dela på av nettointäkten. Så det var mer eller mindre ett slavkontrakt. Men det var så artistkontrakten såg ut idag. Den enda anledningen att de släppte mig var att de var så här, han ska släppa sin egen rapmusik på egen label. Det är som att det inte ens kommer att existera. Och så gick de med på att släppa mig. Så 1999 startade jag och 2 kompisar en egen label som heter Juju Records. Och det var där jag släppte. Under 10 års tid släppte jag alla mina skivor där. Under de 10 åren som vi hade. Så att jag fick tidigt lära mig att skivkontrakt är inte en destination. Det betyder inte att du är framme. Det betyder inte att de som jobbar på skivbolaget förstår din vision, delar din vision, har tålamodet att låta dig bygga upp dig själv som artist. För att, ja, det kan man säga om jag ska handen på hjärtat. 1998 när Excel släppte sin första singel, jag var inte en färdig artist, om man nu någonsin blev det. Det var en bra låt, tyckte vi. Liksom, och den hade liksom, vi tyckte den var kommersiellt gångbar, men Sverige var inte redo för det. Men sen när jag började släppa min egen musik, då byggde vi upp det över tid. Liksom. Jag släppte inte Alla vill till himlen som min första låt. Men jag fick tid på mig att bygga upp mitt artistskap. Och liksom lära känna min röst och hitta vad jag ville skriva om. Och bli bättre på att skriva och bli bättre på att rappa. Liksom. Och då, mind you, när jag släppte Alla vill till himlen 2004, då hade jag redan rappat i 15 år. Right. Så jag hade ju absolut haft gott om tid på mig. Liksom. Men jag fick också steg för steg bygga upp det. Jag släppte min första skiva 2000. De 2 singlarna jag släppte från den skivan genererade lite buzz som gav mig lite spelningar. Jag släppte min nästa skiva 2 år senare. De 3 singlarna därifrån tog mig 1 steg högre. Skiva 3 kom 2003, den tog mig 1 steg upp. Alltså, så att det var liksom en metodisk vandring upp för det här berget. Men jag fick göra det i min takt och på mitt sätt. Det är ju, yeah, det är ju det som ung artist är, att så fort du signar med ett skivbolag, och så här i min erfarenhet, ett skivbolag kommer alltid vara väldigt tillmötesgående innan du har skrivit på ditt namn. Men när du har skrivit på ditt namn, det är då de kommer visa sitt sanna jag. Right. Och vilja kanske blanda sig i hur din röst låter eller hur din musik låter, eller om du är manager, hur dina artisters musik låter. Och det kanske inte är okej med hur du vill att din röst ska låta, din vision. Men eftersom det är de som har pengarna och satsar på dig, så är det de som får bestämma. Därför tycker jag independent-vägen är på ett sätt bättre. Ursäkta. Den är svårare, för att det är ingen som kommer betala åt dig. Alla pengar du får behöver du själv tjäna eller skaffa dig. Men din artistiska integritet och din artistiska vision får du själv forma och formulera. Right. Jag tycker ett annat exempel. Så här, ta en artist som Snow Allegra. Hon är liksom, växte upp en stor del av sitt liv i Sverige. Den typen av musik hon gör, hon hade inte, alltså den typen av musik hon gör när hon började, det finns liksom en anledning att hon flyttade till LA och byggde upp sin karriär därifrån. För det är ingen med vision på något svenskt skivbolag som hade kunnat bygga upp henne till det hon är idag, utan hon gjorde det själv, och hon såg till att söka sig till de sammanhangen och kontexterna där hon kunde få uttryck för sin... Nu, när hon har gjort ett namn för sig i USA, nu kan hon komma hit och ha kunnat göra det i flera år
och sälja ut venues och sälja skivor och ha en fanbase i Sverige. Men de som är så att säga grindvakterna i industrin, i branschen, hade aldrig släppt fram en artist som henne här. Då hade hon inte låtit, om hon skulle bli framsläppt, så hade hon inte fått bibehålla det soundet som hon har idag. Right. Idag har hon så här, traditionellt R&B, klassisk liksom R&B-musik. Det hade aldrig flugit här. Här hade hon fått låta som, ja, vad vet jag, liksom. Fått göra, alltså hon hade behövt bli någon slags Veronica Maggio för att ens ha en chans här och komma förbi de som bestämmer. Right. Men hur, alltså, vi har redan en Veronica Maggio. Vi behöver inte 8 stycken likadana. Liksom. Eller så. Säger bara jag. Va? Däremot är det intressant med att ha en mångfald även i hur musik låter. Men om du går till ett skivbolag i Sverige så tänker de, vad funkar just nu på topplistan? Och så säger de till alla sina artister, detta är det som funkar just nu, det är detta vi kommer släppa igenom. Men vad händer om du är den artisten som tänker på hur topplistan kommer se ut om 3 år? Det har inte skivbolaget en aning om. Nej, det är en chansning. Alltså det är klart det är så. Rantar, men det är liksom det öppnar upp för rants. Alltså. Nej, jag hör dig. Du vet vad jag tycker om skivbolag. Men jag tänker att man ska inte förvänta sig något annat än att skivbolag är en business som vilken annan som helst, som vill tjäna pengar nu, som har hyra nu, som har anställda nu, som ska betalas, inte om 3 år. Man måste också etablera, tror jag. Och det var det jag inte vågade göra som liten. För att jag liksom kom så med hatten i handen och bara, tack right. för att jag får liksom så här, bli signad och se. Man ska etablera att de jobbar för er. Om yes. ni ska signa med ett skivbolag, de jobbar för er. Det är ni som bestämmer vad ni eller den grupp eller i det kollektivet ni jobbar för som bestämmer hur det ska gå, inte eller hur ni vill att det ska låta, eller hur det ska liksom en video ska se ut, eller hur, vilka kläder, eller vad nu än är. De jobbar för det. Precis så. Och om man ser så här, om en lite tidsperspektiv då, du känner att det tog lång tid för dig att absolut. Ta det metodiskt då, från växa från skiva till skiva till skiva, och kanske lära sig vem ens publik är och sådär. Vad tror du om det här moderna fenomenet att man kan, typ en grabb som inte har rappat förut spelar in en låt, släpper den och den får 20 miljoner streams. Mm. Men det finns inte fler låtar. Nej. Och det går så snabbt. Vad tänker du om det? Men där försöker jag inte att vara, du vet, jag är 47 år gammal. När man är så, och jag har hållit på med detta sedan jag var 14. Det bästa jag kan göra är att bara lyssna och ställa frågor. Kids idag har den möjligheten för att teknologin är på den platsen där du kan spela in själv i din dator. Du behöver inte någon dyr utrustning. Alltså det fanns inte många människor som hade råd till prylarna att spela in låtar 1990 eller 92 eller 94. De fanns på Södermalm. De fanns på Södermalm. Exakt. Nu kan man göra det i den här allas laptops, som du vet, alla av er som är med i detta mötet på en laptop. Det räcker idag. Liksom. En laptop och en mic och ett ljudkort, så kan du göra låtar. Du kan också sitta och uploada det till streamingtjänster eller till YouTube från samma laptop. Liksom. Så att idag har man den möjligheten. Det enda jag undrar är hur får man långvarighet i ett artisteri om du går från allt för snabba. Alltså hade jag börjat rappa vid 14 års ålder och fått Alla vill till himlen ett år senare, right. så vet jag inte, hade jag varit slut som artist när jag var 18 eller 19 eller 20 eller inte kanske, jag vet inte. Jag tror då handlade mycket om vem man är och hur man bär det liksom. Men såklart, alltså, men jag tänker att
Alltså det presenterar ju, alltså det är såklart en möjlighet å ena sidan att kunna göra det. Att men det, dröm. Framgång presenterar ju också utmaningar. Exakt. Och pengar presenterar utmaningar. Yes. Och liksom att komma över sig själv rent kreativt. Jag ska säga så här, efter jag hade släppt skivan som hette Alla vi till himlen. Och det var min, nu ska vi säga, det var min fjärde soloplatta. Och den gick liksom, den gick så mycket bättre än någonting annat jag hade gjort. Jag fick så mycket mer spelningar och liksom det. Efter, och på den tiden jag bodde i studion, så jag skrev låtar varje dag. Så jag var så här, okej, okay, jag måste på nästa grej, börja jobba på nästa grej. Men helt ärligt så var jag, det var första gången jag var riktigt lost i, vad ska jag göra nu? Mm. Och faktiskt började tappa bort mig lite i att jag började tänka på vad jag trodde folk ville höra från mig. Snarare än att titta inåt och känna, vad vill jag säga och uttrycka? Och det är liksom, så att jag liksom hamnade lite i konflikt med mig själv på något sätt. Över det. Och det blev någon slags kreativ block. Right. Så att det är bara en aspekt. Men liksom framgång har sitt pris as well. Det har vi ju sett inte minst på, ja, i många artisters liv. Ja, yeah. Såklart. Nej, men jag tänker, alltså, det är väl ingen hemlighet att saker går snabbare nu. Mm. Därför tror jag att det är viktigt att luta sig på vetskapen, typ att det är värt att kanske ta den långa vägen för att, exakt, investera i sin karriär. Alltså, och kunna göra det under lång tid, inte brinna ut. Är du med? Mm. Det är någonting som vi pratar om ganska mycket här under utbildningen. Att det finns ju fler och fler som är villiga att ta den här långa vägen. Men att vara sina egna chefer. Liksom, på det sättet. Alltså det här är ju, detta är ett craft. Det här är ett hantverk. Liksom. Och ett hantverk måste man ta tid för att lära sig, också för sin egen skull. Ja, framförallt, alltså, ta till exempel ADL. Det är en av de mest, jag brukar ha två exempel. Mapei och ADL är två av de mest naturkraftiga MCs jag har träffat i Skandinavien. Liksom. Som kan rocka en publik när som helst, var som helst. Bara genom att freestyla och dansa. Liksom. Och samtidigt, jag kom in i detta som inte liksom världens... jag var ingen bra MC från början. Alltså, jag var tvungen att fokusera och jobba hårt för att bli en bra rappare. Alltså, jag menar i den här balansen mellan talang och fokus. ADL har samtidigt också, och det har ju många, jag och många av hans vänner tjatat på honom, han har bara släppt ett allt under alla dessa år. Liksom. Right. Han har talang för dagar, men fokuset att få ur sig färdiga album har inte alltid varit en prioritet för honom. Sen har han varit inblandad och skrivit massa låtar, både för andra och sig själv och så vidare. Så han har gjort många stora saker. Liksom. Men jag tror på något sätt att just att ta sig tid på sig och lära sig hantverket och inse att okej, jag kanske inte är så bra som jag vill vara idag, men då måste jag bara öva ännu mer. Medan du kanske ser någon bredvid dig som inte behöver öva lika mycket, eller det känns som de inte behöver öva lika mycket för de har det med sig. Så är det behöver inte vara dåligt eller sämre för att du tillhör en av dem som måste öva mycket. I slutet av dagen kommer det handla om hur mycket vill du detta? Ja, och om du bara vill fler faktorer kanske. Absolut. Alltså, jo, men då menar jag bara för att kunna, vi säger då från mitt perspektiv, skriva en bra right. Rappare och rappa den versen på ett bra sätt. Sen är det ju en massa andra faktorer liksom. Och massa business-aspekter som har sina egna utmaningar. Right.
Ska vi släppa på lite frågor kanske från... Det tycker jag absolut. Blicken, vad säger ni? Det är hela grejen. Det pratas mycket om vad som är så här gångbart typ. Vad tycker du själv har varit typ det bästa du har skapat? Men hur menar du gångbart? Så jag, alltså, i vilken Är det kommersiellt gångbart menar du? Ja. Ja, men det är ju mer det jag stötte på från skivbolagen. Att de vill inte släppa fram någonting som de inte tyckte var gångbart. Alltså, de tittar på vad är det som funkar idag? Och så vill de att du ska vara det som funkar idag. Medan för min egen del, i och med att jag tidigt blev bränd av ett skivbolag så var jag tvungen att gå independent. Och det var det bästa som hände mig. Så att jag fick egentligen bygga upp det på egen... Jag fick bygga liksom min egen publik från grunden på något sätt. Sen är det liksom... För mig var det väldigt otippat till exempel att en låt som Alla vill till himlen skulle gå så bra som den gjorde. Det hade jag ingen aning om. Och jag tror inte jag tänkte inte på det heller. Men som jag sa också, det var efter den låten kom ut som jag började tänka så här, ah, men vad ska jag nu göra som kommer bli en lika stor låt som den låten? Och det var då jag började gå vilse liksom. Och det tog mig ett par år att komma ur den och bara, vänta, jag kan inte ens tänka på det, utan jag måste tänka på vad är det jag vill säga, vad har jag av värde som jag vill sätta på papper och rappa och sjunga om. Men med det sagt, det, ja, jag har ju släppt mycket mer musik som så att säga som inte många har lyssnat på än det jag har släppt som många har lyssnat på. Men det är också för att jag kommer ju från den eran då man gjorde ett helt album och sen släppte man det. Medan idag är det lite mer låtbaserat och vissa artister släpper mest bara singlar liksom. Och då är det ju mer svingar, träffar du så träffar du, missar du så missar du, då är det nästa låt liksom. Right. Ja. Bra. Nästa fråga, Antonia. Ja. Min fråga är om du skulle vara ung idag, typ 20 år, och ändå ha samma erfarenhet och kunskap som du har fått genom åren. Hur skulle du göra om du ville bli artist? Bra fråga. Ja, du jävla du. Men alltså vilken ynnest det hade varit att veta allt man vet nu, då, när man var ung. Men då hade jag nog... Ja, men just gjort det att jag hade kanske då hade jag liksom varit mer bekväm kanske med att så här, okej, det här kommer ta tid. Jag var ju väldigt otålig även fast det tog många år, men det var kanske också just för att det tog många år som gjorde mig väldigt otålig. Men mer så här, du behöver bli en bättre rappare, jobba på det, liksom skriv mer rhymes. Spendera mer tid i studion. För att för mig var det också dels att bli bra på att skriva och rappa, men sen att bli bra på att uppträda live. Det var också, det hade också sin egna parallella liksom utmaning. Jag var så dålig på att rappa, alltså på att rappa live. Du vet, jag tappade bort texten. Sen fick jag för mig när jag var typ 17, för jag älskade att röka gräs. Och att jag blev mycket bättre rappare live när jag röker gräs. Men jag kommer ihåg när min fasta var på besök från USA, min mamma tog med henne för att kolla på ett uppträdande som jag gjorde i Lund, och min fasta liksom, det är ett väldigt högljud, väldigt direkt, så som amerikaner kan vara. JC, you were just standing there looking down in your shoes, what are you rapping? Jag stod liksom och rappade så här liksom. Jag var så, jag är egentligen en ganska blyg människa, och så rökade jag gräs och blev jag ännu mer inåtvänt. Så jag stod bara och tittade inåt, så här, det är ingen som vill se det. Liksom. Så det tog mig, det var mycket trial and error att ta mig fram. Men jag tror jag så här, om jag visste det jag visste idag, men var 20 år gammal, att jag hade liksom sagt så här, nej, vet du, jag ska göra detta på mina villkor, eller de jag jobbar med, och det är liksom vårt sound, vår vision, det är den vi ska sätta i verket. Inte försöka anpassa oss till någonting annat som finns där ute om vi inte själva vill det.
Och sen så gör vi det på vårt sätt. Och går det bra, då har vi mycket att vara tacksamma för. Och går det inte bra, så följer vi i varje fall våra hjärtan. Typ så. Ja, grymt. Vem har vi näst? Miriam? Yes. Hej, by the way. Jag är jättenyfiken på att höra om hur det kommer sig att du började jobba med Damn. Och skriva liksom med livemusiker på det sättet. Fan vad grymt. Det var också en så här, jag har lärt mig så mycket av att jobba med liveband. Alltså innan dess hade jag ju bara uppträtt med DJs. Och då är ju musiken så att säga statisk. Liksom, tempot i musiken, den BPM som den låten är, går inte att förändra under tiden. Och de, alltså så här, jag växte upp i Lund, liten stad. Men det fanns mycket liveband. Och de flesta av de livebanden var rockband eller syntband eller så hårdrocksband. Inget som intresserade mig. Men det fanns några musiker som spelade funk. Och funk var ju mycket av, alltså, jag skulle säga att 90% av alla trummor som vi använde för att göra hiphop-låter samplade vi från gamla funkplattor. Så funk var liksom som en äldre släkting till hiphopen. Så jag bara, men det här kan jag rappa på. Och sen så dök jag alltid upp när Damn, och Damn spelade ofta i Malmö och Lund. Så jag var alltid där när de spelade och stod hungrig vid sidan om och frågade rakt av om jag kunde få gå upp på micken. Och hade jag tur så var inte ideell där den dagen. Och då kunde jag få gå upp och rappa liksom. Jag bara, right. Okej, det är ingen annan rappare här. Okej, du kan ta det liksom. Och vissa gånger så till och med så frågade jag inte, så jag bara gick upp och tog micken. Liksom. Och det gick ibland bra, ibland mindre bra. Men när jag hade släppt min andra skiva 2002 så frågade jag dem om de kunde tänka sig göra en spelning med mig där vi spelade låtar från min nya skiva, och de sa ja. Så vi gjorde två spelningar i Lund. Vi repade i 2 månader, tror jag. Och sen gjorde vi 2 spelningar. Så jag bara, det här var så kul. Det här vill jag gärna göra igen. Och då kom jag ihåg att bokningsagenten sa till mig att så här, om du skriver låtar som går bra, då kommer du få spelningar där de betalar dig tillräckligt mycket grak så att du kan betala hela detta bandets lön. Då kan du åka på turné med dem. Och sen hade jag turen att nästa skiva jag släppte gick ganska bra. Och vi fick högre gage. Då sa min bokare så här, nu har du råd att turnera med det här bandet. Och sen så frågade jag dem om de ville det, och de sa ja. Men så att jag älskar att spela med DJ. Men jag älskar också att spela med liveband. Jag älskar bägge grejerna, de är väldigt olika. Så när du spelar med en DJ så kan du också få, du vet, ett masterat sound. Du kan få liksom... som på den senaste plattan jag släppt finns en låt som heter Inga Palmer, som är ganska housig låt. Den kommer aldrig låta lika bra med ett liveband som den gör med en DJ. Så det är liksom olika vad som funkar bäst. Grymt. Right. Tack så mycket. Tack själv. Ajsa. Ja, kanske en liten flummig fråga det här. Men om du fick ha någon av oss här som praktikant för en dag, vad hade du då velat göra, eller vad söker du som praktikant? Shoot your shot. Alltså, det är väl 2 grejer. Alltså, om du var praktikant så skulle jag nog vilja att den personen fick lära sig någonting. Då tror jag, för att en sak som ingen lärde mig om, jag kunde ju lära mig att rappa av mina äldre mentorer och också ställa frågor till dem. Men det de inte ens kunde, det var business-sidan av det hela. Så jag tror liksom, till exempel den här grejen att, som ni alla säkert är mycket bättre på och kan redan. Så här, man behöver starta företag. Så här, då startar jag en enskild firma och sen så fakturerar jag. Men när jag fakturerar så ska jag ju ta pengarna som... Då är det mitt ansvar att ta pengarna som ska vara skatt och lägga undan dem. Så att när tiden kommer när jag måste betala skatt, då har jag råd att betala skatt. Det som jag och nästan alla jag kände slutet av 90-talet, början av 2000-talet, rätt långt in på 2000-talet,
det diket de flesta körde i var just det att de fick skatteskulden. Liksom. För att man hade redan spenderat alla pengar. Så det är helt enkelt att idag hade jag nog velat lära dig eller den praktikanten lite om business-sidan av så här. Fine, du kanske gör musik, det kanske genererar lite pengar eller mycket pengar. Det är inte det som spelar någon roll, men oavsett att liksom förvalta det väl så att du kan fortsätta att göra det du vill göra. Så att, för det var en sån grej jag kände var väldigt, det var så här, dyrköpt kunskap, för vi lärde oss av våra misstag. Så det, men det jag skulle behöva hjälp med av en praktikant, det är typ att hjälpa mig att svara på mail och sådana grejer. För det hinner jag inte riktigt göra idag. Men det hade varit lite tråkigt som praktikant att bara sitta och svara på mina mejl. Men det är lärorikt. Det är bra. Förhoppningsvis. Ja. Bra fråga. Tack, Kajsa. Arezo. Är det att ni inte har någon ljud? Nu har vi. Toppen. Hej förresten, Paolo Fett. Hej. Jag undrar, så du har en fråga till mig. Har det varit svårt för dig att hålla en genre? För jag tänker som musiker i ditt tidiga år att man vill jobba med jazz, till funk, till pop. Alltså, har det varit svårt att hålla det liksom, det röda tråd? Men jag har nog inte tänkt, så sen jag började spela med Dam så blev jag mycket mer loose genremässigt. Alltså hela 90-talet så var det ju bara en grej jag ville göra, och det var alltså bara egentligen så här East Coast hiphop, så att säga. Det fanns liksom ingen så här genre-experimentlust där. Det kom lite senare när liksom jag blev öppen för att sampla annan musik och börja spela med ett band och testa olika grejer. Och då testade jag bara, vad funkar inte liksom. Det fina med musik är också så här, man väljer ju själv. Man behöver inte släppa alla låtar bara för man har spelat in dem. Så jag har ju testat en väldigt massa grejer liksom. Och väldigt mycket som aldrig har kommit ut. Men då tycker jag det var väldigt kul i många år att prova. Kanske inte att det var direkt olika genrer, men lite olika sound, olika sätt att framföra en låt och experimentera. Och också för att hålla musiken, för att det skulle vara kul och utmanande. Inte bara så här samma process om och om igen. Och jag menar, musik i grunden är ju samma sak. Så om det är liksom hårdrock eller blues eller rap eller techno, så det har ju mycket mer gemensamt än vad det har olikheter. I kanske anledning till varför skaparen har skapat det. Och liksom rytm, puls, tempo, melodi ofta. Sådana saker. Adam? Yes. Jag hade egentligen två frågor, men jag tror att du svarade på den ena först. Men det var typ vad man skulle göra nu som artist. Är det några misstag du ser ofta nya unga artister gör nu? Som du känner att du bara fixar det här så har du det. Alltså dels så tror jag, det är en jävligt bra fråga. Jag tror faktiskt att unga artister idag, min uppfattning är att de har mycket, mycket bättre koll på sina rättigheter än vad vi hade när vi var unga. Jag skulle säga alltså att klassiskt när vi var unga, det var ju dels det här med skatt och se till att man, alltså du vet, du kan inte liksom komma undan skatt. Alltså det, du måste betala din skatt, så att lägga undan pengar till det. Men en annan grej var att skriva på kontrakt. Och att folk, jag själv inkluderat, skrev på kontrakt som gällde över väldigt lång tid. Man signade bort grejer. Du vet, när man signar ett förlagskontrakt så finns det något som heter retention. Det innebär att så här, signar jag ett förlagskontrakt, det kontraktet kan vara ett kort kontrakt. Säg att det bara är ett år. De flesta förlagen kommer vilja att det är lite längre tid. Alla de låtar som du skriver, spelar in, producerar, är med och skapar under de tre åren. Även när kontraktet tar slut, det vill säga nu är kontraktet slut, du är fri att signa med ett annat förlag. Alla låtar som du skrev under perioden du var kontrakterad med det förlag, det kan de möjligtvis äga en retention på. Det vill säga att
de är de som har lov att hämta in pengarna, ta sin avgift, det vill säga då musikindustristandarden är 33%, och ta sina 33%. Men retentionen kan se annorlunda ut. Vissa kontrakt är skrivna med livstidsretention. Det innebär att så länge du lever så kommer alltid förlag X att ta sina 33% från just den låten. Men jag skulle säga det mer humana är att kanske ge dem 5 år eller 10 år retention på en låt. Så att ägandet helt kan gå tillbaka till dig som har gjort låten. Eller du och de som har gjort låten. Så det, där vet jag inte exakt hur alla artister tänker och gör. Jag tror vad många kanske artister gör idag är att man har kanske managers som är oerfarna. Och sen man själv oerfaren. Och då är det ingen som är 100% vet kanske vad de sysslar med. Men det är inte nödvändigtvis en dålig sak heller, för att man lär sig tillsammans. Titta på Ash och Avicii. De lärde sig ihop liksom. Nu är det ju en sanslös framgångssaga, men jag menar, de gick verkligen parallellt med varandra och lärde sig ihop liksom. Och sen så säger jag inget annat om hur det slutade, varken deras samarbete eller för Aviciis del, det skulle jag tänka mig. Jag skulle tänka också att som artist också komma ihåg att liksom ditt liv som artist vill du förhoppningsvis ska vara långt. Och att bygga upp grejer med solida fundament och göra grejer som du verkligen tror på och verkligen att vara sann mot sig själv i så många steg som möjligt är viktigt. Okej, sjukt. Så tro på dig själv. Ja, exakt. Och vara sann mot dig själv så mycket du kan. Det är inte alltid lätt att veta vad man själv egentligen i sitt hjärtas hjärta vill. För att man är så påverkad av allt runt omkring. Men försöka lyssna på vad som känns rätt över ens instinkt liksom. Jag har både gjort grejer som känns rätt och som jag följt mitt hjärta. Och ibland gjort grejer som jag efteråt bara, varför gjorde jag detta? Jag liksom skäms för detta nu. Jag kan inte ens stå för detta just nu. Att jag kanske var med var featured på en något band som är i slutändan bara, men det här är inte alls jag, varför var jag med? Eller så här. Och andra business moves. Jag har i större delen av min karriär inte varit gjort mycket reklam, men sen ändå gjort lite reklam, och vissa grejer har jag känt så här, det här kan jag stå för, jag vet varför jag är med. Och andra gånger så har jag känt efter, uff, det sitter inte väl i mig, varför gjorde jag det här? Sen, man gör misstag och man lyckas inte med allt. Liksom, det handlar väl mer om att försöka lära sig av sina misstag så att man inte begår dem för ofta liksom, eller för många gånger. True. Med det sagt, vad fick du för BMW-reklam? Inga summor kommer nämnas. Det var alltså, i slutändan. Så det är en sån grej som jag är lite 50-50. Så här, skulle jag gjort det, skulle jag inte gjort det. Grejen är, de erbjöd mig att jag fick lov att använda en bil i 3 år. Och jag behövde en bil. Så jag bara, okej, boom. Sen önskar jag att jag hade förstått magnituden av hur mycket de skulle sätta upp. Och att jag hade involverat mig lite mer i språket de använde sig av. Right. Men det är en läroprocess liksom. Men det är inte någonting jag hade gjort i början av min karriär. Tror jag. Jag hade inte heller fått det erbjudandet i början av min karriär. Så det är sådana issues som har kommit senare när man ska verkligen så här bedöma, är det här bra, är det dåligt? Idag är också liksom artister samarbetar med företag. Artister är liksom, har sociala medier följandet och det är en helt egen ekonomi. Liksom, så var det inte när jag kom upp. Nej.
liksom vissa influencers är artister och artister är influencers och vad det var och hur man liksom, du vet, hur man gör så här brand partnerships och som det så fint heter, men liksom gör reklam och sponsdelar. Du vet, för oss back in the days att ett klädmärke ville ge oss gratis träningsoveraller. Det var liksom, vi fick gratis kläder, så hade vi dem på oss när vi uppträdde, så tyckte vi det var skitfett. Idag skulle det ju komma med ett kontrakt. Det fanns inga kontrakt, ingenting. Idag skulle det komma med ett kontrakt. Kanske pengar, olika liksom, vet, det skulle vara stipulerat mycket mer. Liksom. Så är det. Ja, det är en helt annan tid. Mm. Helt annan erfarenhet. Vi har tid för en sista fråga och det blir Sebrini. Sebrinho, let's go. Ja, yeah. Det är inte så mycket till en fråga. Jag vill mest, hur ska man formulera sig, men tacka dig för din låt Gott folk. Jag jobbar nämligen i skola på Östermalm i Stockholm. Och min klass nyligen i årskurs 3, vi jobbade med den låten, så fick de tolka texten och så fick de göra om texten och allting. Och det var ett lyckat projekt bara. För att deras bild av rap, det är ju ofta så gangsterrap och sånt. Så att när de fick höra den så blev de väldigt amazed över att rap inte bara skjuta liksom hit och dit. Ja, men fan vad grymt. Det gläder mig att den har snart 20-årsjubileum. Jag släppte den 2 februari 2002. Det gör mig väldigt glad att den kan liksom bidra med någonting till någon 20 år senare. Det trodde jag liksom inte när jag skrev den. Så att, det gläder mig. Förstår du. Plus att jag också önskar, för det är ofta lärare, eller ofta, men det händer titt som tätt att lärare skriver till mig och berättar att de jobbar med låtar och låttexter i klassen. Och fan vad jag önskar att jag fick göra det när jag gick i skolan. Men ja, det var inte så på min skola på den tiden. Liksom. Nej, jag förstår det. Jag skulle vilja gå en skola nu där vi bara liksom, lärde oss om... Kendrick Lamars texter och Lauryn Hill och liksom Erik Lundin och bara satt och studerade det hela dagen. Det hade jag gillat. Det hade varit fett alltså. Men Adam, vi kan köra 5 minuter till om det, alltså, tills alla eller så många som möjligt har fått svar på sina frågor. Ajto, grymt. Nathalie. Hej. Hej från Ume, kul att få surra lite med dig. Jag funderar lite på att du lirar med Massaka Trio och med Ester nu. Jag är lite nyfiken på hur den ensemblen blev till. Och sen så undrar jag om du är liksom nyfiken på med nya artister. Om du tänker att det känns kul att samarbeta med sådana. Kanske att jättemånga i det här rummet är jättenyfikna på det. Jag vet inte. Exakt. Nej, men, det är jag absolut. Jag är alltid nyfiken på att höra och samarbeta med nya artister. Jag är alltid tacksam för när, alltså jag är enormt tacksam att liksom folk som är mycket yngre än mig, som Massaka och Massaka Trio och Ester, att de ville jobba ihop med mig. Det tyckte jag var fantastiskt. Det kom sig faktiskt av pandemin, att mitt vanliga band Damn, många av dem var tvungna att ta vanliga jobb, för att när alla spelningar stannade så kunde alla ha familj, de kunde inte försörja sig, plus att jag fick ett erbjudande om att göra ett streaming-gig på hösten 2020, och då fick inte vara så många människor i ett rum, så att hela mitt band kunde inte ens samlas i ett rum, och då pratade jag med Mats Sandahl som är bandledare i Massaka Trio. Och han sa att men vi kan göra det här med en jazztrio och en sångerska. Så då gjorde vi första giget med Massaka Trio. Så tyckte jag det var så fett och det lät så bra. Och det var så kul. Så att jag frågade dem om inte de ville göra lite fler grejer. Och sen så, tydligt nog, så fick vi göra det. Men jag älskade det. Det gav mig en helt ny energi. Och också bara för att höra dem prata och vad de pratar om liksom... och drömmer om och tänker på liksom. Och det är då jag kände att så här, när jag, de är 26, 27, 28,
är så mycket mer kunniga än vad jag var då, vid den åldern. Liksom. Det är väldigt hoppingivande. Underbart. Tack. Mm. Tack själv. Grymt. Elisa? Yes, hej. Hej. Först vill jag bara berätta att det känns så häftigt att sitta här och prata med dig nu, för jag kommer ihåg när vi gick i lågstadiet, vi har sprungit runt och sjungit Alla vill till himlen, liksom mitt första så här, Timbuktu-minne. Men texten gick också oftast typ, ingen vill till skolan men få vill gå hem. Så till att det kan. Men jag tänker på det här med liksom hur man sätter upp sina mål och ambitioner med musiken. Gemensamt är ju musiken i sig, men vill man jobba med det så vill man kunna livnära sig på det, och man kanske vill liksom nå ännu mer. Jag tänker, du har en liksom stor karriär, stort namn. Hur har du, är det något du har jobbat med? Och hur, liksom, jag kan känna ibland så här prestationsångest, men ibland liksom att man drivs av sina mål. Att det kan finnas en balansgång där. Ja, det är en bra fråga. Alltså. Du menar så här, hur man ska jobba utifrån liksom, att sätta mål för sig själv och sådär. Ja, utan att det blir för liksom, stort. Mm. Och att ändå vara realistisk i det. Liksom, och så. Exakt, och samtidigt som det är en sån balansgång. För ibland måste man ju drömma stort och nästan omöjligt för att ens... och ibland måste man kanske våga göra grejer som till och med... om du skulle fråga någon, de skulle säga nej, men gör inte det, det är bara dumt, du kommer bara misslyckas. Liksom. Så att, jag vet inte, både genom att sätta små delmål och sen så ha större, liksom, vet, jag drömmer om att spela på orangea scenen på Roskilde-festivalen. Det är ändå kanske den scenen som tar störst publik i Norden. Säg att man har det som mål. Det är ett gigantiskt mål. Så hur tar man sig dit? Liksom? Men där skulle jag nog mer ställa kanske, detta är då nu, när jag vet det jag vet nu. Så frågan så här, varför? Varför vill jag det? Vad är det jag vill med? Varför skriver jag låter? För att det finns någonting i det, tror jag, som är just det här med att försöka hitta hitta sin röst. Vad det är man vill berätta eller förmedla, och sen så bara förlita sig på att det, om jag lyckas förmedla det jag vill berätta tillräckligt bra, så kommer andra människor bli drabbade eller berörda av det, och då kommer det liksom föra mig framåt. Och sen så kan man ju också bara säga nej, men jag skriver den här refrängen så här för att den ska vara... Alltså, så det är en väg. Liksom. Men den andra väg som många använder sig av också är så här, jag skriver en refräng som är hookigare, hittigare, för att då kommer fler människor lyssna på låten. Och då kan jag släppa mina egentliga låtar. Alltså det som jag egentligen vill släppa efter det. Och det funkar också. Men att både jobba med stora visioner och stora drömmar, men också bryta ner det i mer bite-size steg. Liksom. Så att man inte heller liksom, gör sig själv besviken. Eller liksom att man, fan, nu lyckades jag ju inte med detta. Då är jag dålig. Då borde jag bara lägga av och göra någonting annat. Man tänker så det tänker jag ju fortfarande. Att så här, jag har ju mina dagar där jag känner att jag är sämst. Liksom. Varför ska jag skriva en enda låt till? Det finns hundratusentals människor som gör det mycket, mycket bättre än jag. Och sen så kommer de där dagarna när man känner just det, jag gör ju det för att jag tycker det är kul. Eller jag gör det för att jag behöver säga detta. Liksom. Och sen spelar det ingen roll om ingen lyssnar eller någon lyssnar eller många lyssnar. Så att, det skulle jag vilja säga. Dröm stort och omöjligt. Och de drömmarna kanske man inte heller alltid ska berätta för andra om. Sen är ju musik, tycker jag, eller för mig har det varit någonting som jag har inte gjort det här själv. Jag har alltid samarbetat med andra. Så jag tänker att
man kanske delar de drömmarna med sin innersta krets eller de man jobbar med. Liksom. Men man behöver inte gå ut och berätta för världen över det, utan det är bara något som ni vet. Liksom. Och sen sätter man sina mer trappstegen i liksom på hur man ska ta sig upp hela vägen till det här omöjliga målet. Och komma ihåg att det enda jag kan göra är att försöka och göra mitt bästa. Det finns inga garantier för att jag kommer stå där på orangea scenen på Roskilde festival. Om det inte gör det, men jag försökte i varje fall, då kan jag i varje fall veta det när jag dör. Att shit, jag försökte jaga min största dröm. Det gick inte som jag ville, men jag försökte i varje fall. Hellre än att jag hade den stora drömmen, men jag försökte aldrig sträcka mig efter den. Tack, jättebra. Tack. Det var ett bra svar tycker jag. Tack. Bra jobbat alla involverade, frågesättare och så vidare. Det känns som att det kommer fler och fler frågor här. Men vi kanske ska sätta en liten limit här. Ja, vi ser 2-3 frågor till. Yes. Gina. Så får alla gå in i helgen. Yes. Jag vill bara säga tack för all din musik också och för den här föreläsningen. Jag tänkte på den här låten du har med Snow Allegra på hennes album. Ja, den är du, för det är fett coolt att hon kör på engelska och du kör på svenska. Mm. Jag tänkte bara hur det går till, för många brukar ju vara så här, om de kör på en engelsk låt, då switchar de till engelska. Ja, hur det gick till bara. Ja, hon ringde och, eller hon mailade mig och sa att, men det var, hon ville att jag skulle rappa på svenska. Och då sa jag, jag var redan ett stort fan av hennes musik. Och så berättade hon också, ja, och plattan jag håller på med är producerad av No ID. Och detta var precis när, No ID har jag känt till sedan 90-talet, så hon hade egentligen inte behövt säga mer än det. Men precis då hade No ID producerat hela Jay-Z's 444-skiva. Så jag bara, va? Och jag bodde i New York på den tiden. Och hon bara, ja, men jag kan fixa så att du kan spela in i... Och vad heter nu den studion? Den heter en så klassisk studio på Times Square. Samma studio där Tupac blev skiten. Jag kommer inte ihåg, men hon sa så här, jag har bokat in dig där. Och hon bara, det fanns inget sätt jag kunde tacka nej till när hon frågade mig. Jag blev som ett barn. Jag ska få rappa på ett No ID beat i Quad Studios. Så att det var så det gick till helt enkelt. Och sen frågade jag henne om hon ville sjunga en refräng som jag hade skrivit på svenska. Hon bara på en låt som jag gjorde. Hon bara, alltså, jag har aldrig sjungit på svenska, jag vet inte om jag är bekväm med det och lalala. Jag bara, du vet, det är klart som fan du kan göra det. Hon bara, ja, men bara om du skriver texten. Jag bara, okej. Så gjorde jag det och så gjorde hon mig den gentjänsten, vilket jag är evigt tacksam för. Det blev en riktig låt för mig personligen. Fett coolt. Tack. Och då tar vi sista då, August. Yes, tjena. Jag undrar bara, för du och Europa är ju med, alltså det är ganska mycket om, eller ibland om politiska liksom, åsikter och sånt. Om någon som kände att, alltså för vissa känner ju typ att musik och politik inte hör ihop, vilket jag inte tycker det gör, och antagligen inte du heller, men om du kände någon gång att det var som en tröskel att det var jobbigt, alla sa att det skulle vara jobbigt att dela sina åsikter i musiken liksom. Ja, jag har fått känna på det bara i, vad var det, igår tror jag. Det är en bra fråga, för att jag tror inte för mig att rappa om politik. Alltså det jag började skriva om, det var när jag höll på att spela in min första skiva och skrev en låt som heter, den sista låten jag skulle spela in, jag hade spelat in skitlänge. Då ville jag att den låten skulle handla om rasism. Och så skrev jag en låt som var en berättelse om när jag blev jagad av skinheads i en liten stad som heter Staffanstorp. Och sen så kom min kompis förbi och jag bara, shit man, jag håller på med den här låten om de här nazisterna som jagar mig då och då. Och han bara, nej fan, det är för dåligt. Men det där är liksom, det har man hört förut.
Du måste skriva, om du ska skriva om rasism måste du skriva något lite djupare. Jag bara, okej. Och då skrev jag en låt om två personer som åker till tunnelbanan och tittar på varandra. Och så får man höra in i deras huvud deras fördomar om varandra. Och den låten heter Pendelparanoia. Och den, när jag träffade folk och när jag spelade, de samtalen jag hade med folk som hade hört om den låten var liksom annorlunda än de samtal jag hade om, du vet, en låt som var på samma skiva som heter MBH, som bara är liksom en brag rap, battle rap, men som består av bara förkortningar. Och där, i diskussion, där var diskussionen med, ah, men fet låt, eller jag gillar inte den. Medan med den här Pendelparanoia så ville, alltså, då var samtalen som det gav upphov till gjorde att så här, jag insåg att shit, jag kan ta det här ett steg djupare med publiken, och sen så rullade det på. På den tiden var ju också, det fanns inga rasister i riksdagen. Jag kommer ihåg när jag såg SD Flyers, alltså flygblad på den tiden. Jag tog inte det på allvar. De kommer aldrig lyckas komma in i riksdagen och bli ett ordentligt parti. Sen blev de det. Och då har ju liksom, jag har ju flera gånger hamnat i läger där folk inte tycker om mig för att de tycker så här, du är emot ett parti som jag tycker om. Och det, ja, många artister gör ju så att de håller huvudet lågt och inte säger någonting, för att då kan dina fans vara vem som helst. De kan vara moderater, sossar, SD, whatever liksom. De är där för att höra din musik liksom. Men för mig var det inget, det var egentligen inget, det var aldrig någon fråga så att säga. Däremot när jag jag hamnade i liksom i bråk med en annan artist tidigare i veckan som tyckte att jag hade sålt ut mig för att jag hade spelat för Socialdemokraterna. Men efter jag påminde den artisten att hela hans artistfamilj också spelat för Socialdemokraterna jättemånga gånger. Och det betyder inte att man är fascist eller att man vill tvinga alla att ta vaccin, så att säga. Så kunde vi ha ett bra samtal och mötas i det, så att säga. Men så att man kan, om man tar ett ställningstagande så kan man bli ifrågasatt. Och det får man bara vara öppen för. För mig blev det då, men just vad gäller liksom rasism eller situationen för människor av färg och BIPOC-personer i Sverige och människor med en bakgrund som är annan än europeisk, så är det en mycket större fråga än liksom min karriär eller mitt artistskap. Då tycker jag det är värt att liksom, inte alltid skriva låtar om det eller ta ställning i det, men lite då och då. Liksom jag brukar göra det när bägaren rinner över, när jag bara måste säga något. Lite så. Och, så då är det liksom, det är okej att alla inte håller med. Och folk kan, och ibland kan det till och med vara så att jag lär mig någonting och bara inser att shit, ja, men det var kanske inte rätt. Liksom. Sådär liksom. Jag är en mycket nära vän till mig. Och en nära vän till Adam, som är en stor rappare. Liksom. Han och jag hade liksom en stående beef, för att han menar på att han var anarkist. Han trodde inte på det parlamentariska systemet, för det var genomkorrupt. Så människor ska inte gå och rösta. Du ska inte gå och rösta, för du ska ta avstånd från systemet. Och jag var så här, det är viktigt att alla går och röstar, så att vi röstar på rätt. Så att vi har rätt människor vid makten. Och så var vi på samma turné tillsammans på scenen under en valrörelse. Alltså, vi gjorde bara vanliga spelningar. Det var liksom inte politiska spelningar eller så här. Vi gjorde bara vanliga spelningar. Och så höll jag alltid en sån grej om, så det är viktigt att ni går och röstar. Alla måste rösta. Och han bara, jag tycker inte ni ska rösta. Det är så här, jag röstar för soffan. Så vi hade ofta de diskussionerna både på och av scenen. Liksom. Och det är fine, man tycker olika. Liksom. Och jag tror säkert att han och jag, skulle vi ta upp det idag, så skulle vi säkert ha samma olika åsikt. Liksom. Men det är ändå en vän till mig. Och vi har skrivit många låtar ihop och turnerat många gånger ihop.
Så att det finns något jävligt konstruktivt i det också. Det är så här, vad man respekterar att alla har rätt till sin åsikt på något sätt. Sen å andra sidan, så är det väldigt svårt kanske att respektera att någon har en åsikt som kanske är kränkande mot människor. Liksom. Där kommer vi till en annan gräns. Så här. Men det förstår ni, det behöver vi inte liksom gå in på här, men jag vill ändå bara säga det. Yes. Yes. Grymt. Stort, tack för att jag fick vara med. Alltså. Stort tack, min grabb. Alltså. Tack. Mm. Vilken grabb. En applåd här i emojifältet, tack. Tack så mycket. Jag vill också önska er alla lycka till. Liksom, ett kreativt liv, ett givande liv. Vad ser ni, gör beats, sjunger, rappar, hjälper andra artister eller gör, vill arrangera konserter. Det bottom line är att jobba med musik är det roligaste jag vet. Och det tror jag ni tycker också. Och därför det är värt, och därför det är värt att göra det. Även när allting verkar helt omöjligt. Så lycka till, jag ser fram emot att höra er musik och höra era verk framöver. Och Adam, du är så grym som gör det här, man. Ni har haft, jag har sett illustra gäster tidigare. Och det är för att ni har en läromästare som är inte bara en av landets vassaste pennor, men också en mycket fokuserad och dedikerad, disciplinerad person. Nej, vilka ord. Nu är det jag. Sluta. All respekt. Det är det jag säger. All respekt. Stort tack. Alltså, vilken ära det har varit att ha en legend med som har byggt den här scenen. Inte bara hiphop-scenen, men den svenska populärkulturen överhuvudtaget. En ultimata ära. Tack. Stort tack. Alla har en trevlig helg. Ja. Tack så jättemycket. Hej. Tack. Hur är du? Har det fint? Jo.